Hallå där. Välkommen till Aktieanalytiken. Jag sitter här på nattkröken och gottar med mig lite kaffe. Alltid bra. Klockan är 2:30. Perfekt tid att göra videos på, tycker jag. Hexatronic tänkte jag prata om. Det fall du har befunnit dig på en annan planet och missat mina 108 tidigare videos som Hexatronic, så this is for you. Men även för dig som är intresserad av att höra mitt tjat. Jag ska tillföra lite nytt också. Jag tycker det är en intressant tidpunkt och reflektera lite över Hexatronic. Det är nästan på dagen 3 månader sedan som Hexatronic nådde sin bottennivå här under i november månad var det 2023. Cirka 3 månader sedan var nere på ungefär 17,50. Jag sitter här med en graf framför mig och jag har ju köpt Hexatronic, som många av er känner till, under hösten och vintern. Och jag satt här och räknade efter och jag har köpt Hexatronic från nivån runt 50, mellan 50 och 60 kronor ner till 35 vid 7 tillfällen. Fyllt på alltså. Och sen har jag köpt Hexatronic vid 18 tillfällen på nivåerna mellan 17 och 25 kronor. Och jag har ju, till skillnad från de flesta andra, så har jag ju varit väldigt positiv till Hexatronic hela tiden. Därav att jag har köpt. Jag har, som jag alltid gör, kollat på fakta och inte några ogrundade spekulationer. Och faktan visade sig stämma bra. Det var ingen kris i Hexatronic. De förvärvade bolagen är det inget fel på. Och kassaflödet är det inget fel på heller. Under de omständigheterna som råder alltså. För omständigheterna är ju inte superbra. Hexatronic verkar ju inom fiber till hemmet. Det är deras största business så att säga. Och den branschen har ju verkligen dalat under... Man menar alltså inte bara Hexatronic, utan hela branschen har dalat kraftigt under det senaste året. Och det kommer ju inte Hexatronic från såklart. Så att det har ju dalat för dem också. Men inte så illa som många tycktes vara säkra på att det var. Jag har ju nämnt det tidigare, men det var ju en journalist som skrev för 3 månader sedan att det såg nattsvart ut för Hexatronic. Jag utnämnde ju den journalisten redan då, för 3 månader sedan, till den sämsta aktieanalytiken genom alla tider. Sa jag lite självsäkert då, men jag tyckte ju att den personen måste ju ha missuppfattat det mesta. Vilket han också har gjort. För sen dess har ju Hexatronic stigit då med 100%. Så att så nattsvart såg det ju inte ut då, kan man ju inte säga. Och Hexatronic har ju stigit för att det var inte så illa som många trodde. Jag trodde inte det var illa, det är därför som jag har tokköpt under hela hösten. Och jag har förvånats över att kursen har dalat så djupt. Eftersom min uppfattning kring bolaget inte har varit att det har varit någon kris. Och det har varit diverse gnäll på Hexatronic på alla möjliga sätt och vis. Men nej. Fjärde kvartalet kom in precis på det sättet som Hexatronic tidigare talat om att det skulle bli. Men framåt då? Det som har ju hänt liksom. Men framåt då? Ja, de ser ju fortfarande att det ser tufft ut på fiber till hemmet här under första halvåret. De tror att under andra halvåret 2024 att det successivt ska börja ta sig. Alltså att det ska börja öka i efterfrågan igen. Varför har det då minskat? Först och främst kan man ju säga. Ja, dels har det ju svängt oerhört kraftigt i den här branschen. Det var ju en jätteefterfrågan under 2021 och 2022 kanske framförallt.
Och sen kom baksmällan med hög inflation, kraftiga räntehöjningar och en pandemi som inte hade de problemen längre. Det här med leveransproblem av komponenter och så vidare. Så många företag satt på stora lager, och det är ju inte bara i den här branschen, det är ju andra branscher som har varit av samma, suttit i samma sits. Så många av de företagen har ju då sålt ut sina lager, ja alltså överflödet så att säga. Då har de inte behövt köpa in så mycket. Hexatronic säger själva att de har inte drabbats jättemycket av detta, men en viss påverkan har funnits. Den största påverkan ser de själva i form av inflationen och räntehöjningarna. Det blir dyrare att göra investeringar, att så att säga starta utbyggnad, nybyggen så att säga av fiber till hemmet. Och det blir det ju. När räntan blir högre så blir det ju dyrare att finansiera detta om man ska låna pengar till det. Och så att det har ju liksom verkligen dragits åt ordentligt. Många projekt som har skjutits på framtiden. Men det är just det. De har skjutits på framtiden. Det är ju inte det att behovet har försvunnit. Behovet kvarstår ju naturligtvis. Det är bara det att de har skjutits på framtiden. Till vilken framtid då? Ja, till den framtiden som kommer som är motsatsen till det som utlöste själva inbromsningen. Det vill säga att inflationen kommer under kontroll och räntorna börjar sjunka. Och det är det som förväntas hända. Ja, inflationen har redan kommit ner på mer stabila nivåer. Räntesänkningar förväntas ske under 2024. Flera stycken runt om i världen. Alltså så talar det ju då för en förnyad efterfrågan på de här tjänsterna. Därupp till så tillkommer ju då de här statliga programmen som finns. Och under andra halvåret så räknar Hexatronic med att det stora programmet i USA, BID-programmet, ska ge effekt på deras fiber till hemmet-tjänst. Yes. Så att det mesta just nu vad gäller fiber till hemmet ser alltså fortsatt ganska dystert ut under första halvåret 2024. Men sen under andra halvåret så ser det ut som att alla de här bitarna som tidigare varit hinder kommer successivt att falla på plats. Om inte det leder till ökad efterfrågan så kommer det nog aldrig bli någon ökad efterfrågan i den här branschen. Det finns ett jättestort behov. Det är inte alls lika utbyggt i USA, England och Tyskland som är Hexatronics huvudmarknader. Vad gäller fiber alltså till hemmet, som det är i Sverige till exempel. England och Tyskland ligger runt 10%, i Sverige ligger det ungefär på 70% av hushållen. Så det finns jättemycket alltså att göra om man nu vill ha fiber till hemmet. Och även 5G-utbyggnaden är ju då Hexatronic inkopplad på, för att använda ett lämpligt uttryck. Det behövs ju fiber även till 5G-utrustning, 5G-masterna. Så att allting talar för att efterfrågan kommer att öka för Hexatronic under åtminstone andra halvan av det här året. Det är väl svårt att säga exakt när såklart. Men så är det ju så här lyckligt att Hexatronic är ju inte bara ett fiber till hemmet-bolag. Det var de inte förra året heller. Och jag visste om att Hexatronic hade andra businessar också. Alltså delar av deras business som de kallas för datacenter och harsh environment. Men de bitarna var så små så jag ägnade inte dem någon större uppmärksamhet. Men så har de förvärvat fler företag inom de två delarna. Och de har inte råkat ut för någon paus, utan där har det varit fortsatt hög efterfrågan. Och samtidigt då som, alltså de har ju förvärvat bolag och så har då efterfrågan fortsatt vara hög inom de här områdena. Samtidigt som efterfrågan inom då fiber till hemmet har minskat. Så att det här har ju gjort då att de här två delarna har sin varje med datacenter och helt plötsligt blivit väldigt mycket större inom Hexatronic-koncernen än vad de var tidigare. Och det är väldigt lyckligt. Det är lyckligt dels för att de går bra, de utvecklas väldigt bra, de förväntas utvecklas väldigt bra även under 2024.
Ingen paus där alltså. Ingen minskad efterfrågan. Men det fina är att nu står de för en stor del av Hexatronics verksamhet. Under fjärde kvartalet så var det nästan en tredjedel. Och eftersom fibret i hemmet beräknas vara en ganska så trist business första halvår 2024, men Harsh Environment Datacenter räknas inte att vara trist utan fortsatt vara bra, så tror jag att den här eller de två delarna tillsammans kommer att växa till någonstans mellan 35-40% under första halvåret. Någonting sånt. Det är bara en uppskattning från min sida, men rimligen ännu större än vad de var i fjärde kvartalet. Och 35-40% av hela koncernens omsättning, det är ju en ganska stor del. Och det är ju det som har upprätthållit också resultatet här under fjärde kvartalet, att det inte blev så himla dåligt. Hade Hexatronic enbart varit ett fiber till hemmetbolag så hade resultatet naturligtvis varit mycket sämre. Så att jag tror att resultaten under första halvåret kan upprätthållas på åtminstone en ganska så hyfsad nivå. Med tanke på att de delarna blir så pass stora, 35-40% av hela företaget. Och tittar man då på andra halvåret, alltså det är ju inte långt borta, vi är ju i februari nu. Om man tänker sig en successiv ökad efterfrågan inom då fiber till hemmet. Plus att Hexatronic färdigställer sin fabrik i Utah i västra USA i tredje kvartalet i år. Som öppnar upp en helt ny marknad för hela västra USA som den har inte varit tillgänglig för Hexatronic tidigare. Plus att de gör ett kostnadsbesparingsprogram här som kommer ge effekt från och med slutet av första kvartalet, det vill säga typ nu, på 90 miljoner om året. Och även de sänkta räntorna som troligtvis sker under det här året kommer ju leda inte bara till att öka efterfrågan på fiber till hemmet-tjänster utan även minska kostnaderna för Hexatronic. De har ju trots allt en skuld. På drygt 2 miljarder är deras räntebärande nettoskuld. Sänkta räntor kommer inte göra någon jättestor skillnad, men det kommer ändå sänka deras kostnader lite grann. Och troligtvis ytterligare under 2025. Därutöver så tror jag att deras nettoskuld kommer att minska under 2024 och även fortsätta under 2025 eftersom de inte beräknar göra några större investeringar från nu och framåt. Bortsett då färdigställandet av den här fabriken som de håller på att bygga just nu. Och det talar för att nettoskulden kommer fortsätta att minska. Någon nyemission finns inte på horisonten, eller i horisonten, säger man. Vad jag kan se. Utan tvärtom så kommer ju finansiella situationen kommer ju bara förbättras. Den är inte dålig nu heller, men den kommer bara förbättras ytterligare som jag ser det. Så sammantaget då. Jag tycker inte det kan ses mycket bättre ut i Hexatronic. Jag har inte hittat någonting som egentligen är ett problem. Det var ju jättemånga i höstas som hittade hur många problem som helst. Fast de fanns ju inte riktigt i verkligheten. Det var ju bara liksom ryktesproblem. Sådana tycker inte jag är så mycket att bry sig om. Så att jag tycker att det ser ljusare ut än vad det... det kan inte ses mycket ljusare ut. Ja, det är klart att fiberverksamheten kunde ju vänt redan nu då, men eftersom de tror andra halvåret är ju alltså om några månader. Så att det är inte någon större väntan. Och framförallt då att de här andra delarna av Hexatronic har blivit så en stor del av Hexatronic och att de dessutom går bra. Och förväntas gå bra under hela 2024 också. Jag tycker det ser skitljust ut. Resultatet då? Ja, jag tror inte att det kommer bli några superrapporter från Hexatronic under första halvåret eftersom fiber står ju ändå för runt 60% eller något sånt. Så att självklart så kommer det ju påverka negativt, såklart. Men jag tror ändå att rapporterna kommer bli hyfsade. Sen blir de förhoppningsvis successivt bättre under andra halvåret. Så att jag tror att helåret kommer stanna på samma prognos som jag gjort tidigare. Någonstans med en vinst per aktie på någonstans mellan 3 och 4 kronor.
ungefär som vinsten blev 2023 alltså. Den var drygt 4 kronor där, men då fanns det också med en omvärdering av tilläggsköpeskilling där. Som förbättrade resultatet med typ 50 öre eller 60 öre per aktie och sånt där. Så någonting i stil med 3-4 kronor i vinst per aktie under 2024. Det är vad jag tror baserat på den informationen som finns nu. Och eftersom kursen är 34 kronor så innebär det alltså P-tal lite förenklat och lite grovt räknat här på ungefär 10 på innevarande år, alltså 2024. 2025, ja, utifrån den informationen som finns tillgänglig nu så kommer det troligtvis att vara hög efterfrågan inom Hexatronics verksamhet, alla verksamhetsdelar under 2025. Det kommer inte resultera i en vinst per aktie på 3-4 kronor. Jag tror snarare att den vinsten kommer öka till 5-6 kronor under 2025 alltså. Och någonstans mellan 6 och 8 kronor 2026. En kurs på 34 kronor är såklart inte rimlig under de omständigheterna. Om det skulle bli någorlunda i närheten av vad jag nu tror. Jag tror att Hexatronics aktie kommer att nå 100 kronor inom 1,5 år. Det vill säga någon gång sommaren, hösten 2025, så tror jag att den kommer senast att nå 100 kronor. 3 gånger högre än nu alltså. Jag tror att den under 2026 kommer att nå en nivå på någonstans mellan, alltså senast 2026 alltså. I nivå med deras tidigare kursrekord, någonstans mellan 150 och 200 kronor. Detta är samma prognoser som jag gjorde i höstas, då när alla andra trodde att den skulle gå ner till 10 kronor typ. Så att jag har kvar samma slutprognoser där kan man säga. Skillnaden är att jag slänger in att jag tror att den når 100-lappen inom 1,5 år. Inom alltså, inte om. Och som sagt 150-200 kronor senast 2026. Det ser jag framför mig. Det skulle innebära ett P-tal på typ någonstans mellan 20 och 25 då för 2026 alltså. Vilket är fullständigt rimligt om efterfrågan ökar nu, som jag tror alltså. Det kan till och med bli högre kursnivå än så här. Så vad tänker jag då? Köpa, sälja eller behålla? Ja, det blir väl inte jättesvårt kanske att gissa vad jag tänker göra. Jag kommer att behålla. Hexatronic är ju redan mitt i särklass största innehav. I portföljen här, min YouTube-portfölj som jag pratar om. Dubbelt så stort innehav som i det innehavet som kom på plats nummer 2 som är BHG. Men räknar jag samman alla mina portföljer så blir innehavet ännu större. Eftersom innehavet även är klart störst i min privata portfölj. Och det är även det klart största i min sambos portfölj. Så att Hexatronic finns det mycket aktier av i det här hushållet. Även mina barn äger Hexatronic. Vilket fall som helst. Och välgörenhetskapitalisten, inte att förglömma, har det största innehavet i Hexatronic. Mycket Hexatronic. Där har många Hexatronic-videos. Fler kommer det bli. Jag kommer ju såklart att behålla. Jag kommer även att köpa fler. Om det ges möjlighet. Möjligheten ges om mina aktier i portföljen stiger i värde. För då ges det ökat belåningsvärde. Eftersom belåningsvärdet baserar sig på aktiernas värde. Så om portföljen totalt sett alltså, oavsett vilka aktier det är som stiger i värde, stiger, så kommer jag att högst sannolikt köpa fler Hexatronic-aktier. Åtminstone upp till 50 kronor per aktie. Men gärna betydligt längre än så såklart. Så 34 är helt klart köpläge för min del.
Det är bara det att jag måste få fram pengar också. Eller få fram, jag måste... ja, aktierna måste helt enkelt öka i värde så att jag får ett ökat belåningsvärde. Jag är inte så mycket förtjänt av att sälja aktier för att då blir de andra värdena, eller aktierna, ännu mindre värda i portföljen och då sänks belåningsvärdet av den anledningen bara för att Hexatronic är så mycket större, blir ännu större än de andra då. Och då blir det ett sämre belåningsvärde totalt sett för portföljen. Lite komplicerat att förklara, men det är så det fungerar. Så att det, ska jag kunna köpa fler så måste portföljen som helhet, oavsett vilka aktier det är som rör på sig, stiga i värde helt enkelt. Så att det skapas ökat belåningsvärde så att jag kan köpa ännu fler Hexatronic-aktier. För precis som tidigare så tycker jag att även om aktierna har gått upp då med 100% sen bottennivån, då tyckte jag ju att aktiemarknaden var helt skev, helt åt skogen. Tog fel tyckte jag att de var. Men det tycker jag nu också. Jag tycker att aktien borde stå dubbelt så högt redan nu alltså. 60-70 kronor tycker jag att det hade varit en rimlig nivå med tanke på de förutsättningarna som finns för Hexatronic. Och jag tycker inte de är särskilt svåra liksom att räkna ut, va. Det finns en jättestor efterfrågan i Hexatronics bransch överhuvudtaget. Efterfrågan vad gäller fiber till hemmet har inte minskat, den har bara pausats. Det finns en efterfrågan i många, många år framöver. 10, 15, 20 år liksom. Det är liksom, det är ju ingen liten efterfrågan som finns. Och dessutom finns det statliga stödprogram som ska pumpas ut här i den här branschen. Jag tycker inte det är så svårt att se att Hexatronic har bra tider framför sig. Exakt hur aktien kommer att utveckla sig är ju naturligtvis, det går ju inte att förutse. Utan jag sitter ju bara och skissar naturligtvis. Men jag tror att aktiemarknaden kommer bli väldigt glad när de ser att Hexatronic utvecklas på ett positivt sätt. Framförallt eftersom det antagligen fortfarande finns kvar väldigt mycket negativa tankar om Hexatronic. Att de inte har koll på läget alls och ja, allt vad det var som... som det snackades om i höstas som var helt tokigt. Så det är möjligt att aktiemarknaden behöver lite mer bevis för att saker och ting inte är så illa ställt med Hexatronic. Jag tycker att det är väldigt enkelt att se det. Och det såg jag i höstas och det ser jag nu. Det är samma sak. Det som har överraskat positivt är Harsh Environment och Datacenter. Att de har blivit en sån stor del av koncernen. För det minskar ju risken i koncernen. Det hade ju varit så att säga ett mycket sämre läge om Hexatronic enbart hade sysslat med fiber till hemmet. Då hade svängningarna blivit väldigt mycket större, resultatet hade varit sämre nu då och de hade liksom inte haft en annan del som bär upp det hela. Men nu är det inte så. Utan de har andra delar och de delarna växer fortare än fiber till hemmet. Och det skulle inte förvåna mig om de skulle göra ytterligare något förvärv inom någon av de två delarna. Harsh Environment eller Datacenter alltså. Kanske inte några gigantiska, men kompletteringsförvärv till de som redan finns. Även om de har sagt att de ska lugna ner sig vad gäller förvärv så är det nog på den fronten, tror jag, som i så fall det kommer något förvärv. För inom fiber till hemmet så är de ganska nöjda och tillfreds och tror att de kan växa i flera år framåt utan att göra fler större investeringar. Så ja, sammantaget alltså, det ser ännu ljusare ut nu än vad det gjorde i höstas. Aktien har ju stigit, så att det är klart att har man missat den uppgången så har man ju missat en hel del naturligtvis. Men det finns väldigt mycket kvar att hämta, som jag ser det alltså. Du ska naturligtvis fundera ut själv vad du tycker. Men jag tycker det finns väldigt mycket mer att hämta och inom ett och ett halvt år så blir ju då potentialen ungefär 200%. För jag tror den når 100-lappen inom ett och ett halvt år. Och räknar vi då ett år till, 2,5 år, så att vi är någonstans under 2026. Så kan den nå ytterligare då upp mot 150-200 kronor. Och räknar vi då från nuläget då så är det ungefär 5 gånger pengarna då. 400% då på 2,5 år. Och jag tycker risken i Hexatronic är väldigt liten. Många har ju
fläkt ut sig att de tycker att risken är jättehög i Hexatronic. Inte heller det, förstår jag. Men jag bryr mig inte om vad andra sitter och snackar om, utan jag fokuserar på mitt. Och så har jag den här kanalen för att tala om vad jag tycker och tänker, så att det finns någon slags motvikt till alla galenskaper, till rykten som sprids där ute någonstans. Så ser jag framför mig, och därför är Hexatronic den mest köpvärda aktien av de som jag äger, och det är därför jag har det största innehavet där. Uppgången satt fint här som har kommit, men det finns mycket mer att hämta som sagt, så att jag behåller de aktierna jag har, och har jag möjlighet så kommer jag köpa ännu fler. Jag vill dock ha en spridning i portföljen, så att det är inte så att jag vill gå all in i Hexatronic. Jag gör aldrig det i något företag, men jag kan ändå tänka mig att öka andelen Hexatronic utifrån nuvarande nivå då. I alla fall en bit till. Yes. Så att jag tycker det är som sagt, det är en fantastisk framtid som Hexatronic har framför sig. Det är vad jag ser. Vad du ser kan ju bara du avgöra såklart. Och framtiden kommer ju tala om vem som har rätt naturligtvis. I form av ett aktiepris. Så det blir alldeles utmärkt. Mm. Tror jag. Ja, det var en liten uppdatering kring Hexatronic. Och det lär säkert komma fler av dem när det finns någonting nytt att prata om, så att säga. Men jag tror att jag stannar där. Ska jag upprepa bara de här små prognoserna, bara en gång till kanske. Jag tror alltså en vinst ungefär i nivå med förra årets vinst för detta året, i och med att året kommer starta svagare vad gäller fiber till hemmet. 3-4 kronor i vinst per aktie. De får gärna överraska mer positivt och slå den siffran såklart. Men det är där jag ligger i min prognos i alla fall. 5-6 kronor i vinst nästa år 2025 och 6-8 kronor i vinst 2026. För jag tror att tillväxten kommer att komma tillbaka under hösten vad gäller fiber till hemmet eller andra halvåret. Någonstans där, definitivt inne på 2025 och sen ännu mer 2026. Eller fortsätta så att säga. Och i och med att då Hexatronic har ett utökat geografiskt område för delar av sin verksamhet i USA. De statliga programmen kommer med bilden, sänkta räntor, stabil inflation, uppskjutna projekt som ska sättas igång. Och sen givetvis inte bara i USA, det är ju Europa också naturligtvis. Det finns jättemycket att göra i England och Storbritannien som är viktiga marknader för Hexatronic. Så ja, jag tycker det är fullt av godbitar överallt framöver som Hexatronic kan ta del av. Det kommer bli strålande bra, tror jag. Så där har vi det, och kursen är nu 34 kronor, så att det är väldigt, väldigt fin aktiepotential ser jag framför mig. Och kommer som sagt att behålla mina aktier som är en väldigt stor del av min portfölj, klart största innehavet, och jag kommer utöka i det fall jag har mer pengar att handla för. Så som jag ser på saken nu. Och jag kommer köpa aktier upp till 50 kronor åtminstone. Utifrån vad jag tänker här och nu. Alltså. Tack för intresset. Och hoppas du fick ut någonting av den här videon. Vill du så ses vi igen. Hej.